Tanour heter det platta brödet som serveras till all syrisk mat. Och det är också namnet på en av Malmös fyra nya syriska restauranger. Mohamed Hamsho kom till Sverige från Aleppo för 15 år sedan och har drivit en thai-restaurang. Men nu vågar han satsa på det kök som han egentligen känner bäst. Vårt recept här det är blandat från Homs och från Damaskus och från Aleppo för att vissa folk, de alla kan smaka. Ja. Blues det är dags också att visa svenska folket, ja, att det är riktigt, riktigt smak från hela Syrien, riktigt smakmat från hela Syrien. 52 000 syrier kom till Sverige bara i fjol, så det kan finnas kundunderlag för de nya restaurangerna. Och det syriska köket är uppskattat på många håll. Very tasty. They have a lot of variety. It's not too heavy, so you can have it at any time. And it reminds us of back home, back in the Middle East. De nya syriska restaurangerna ger också arbetstillfällen till nyanlända. Lina Salame var student i arabisk litteratur i Damaskus, men jobbar nu som servitris. Jag känner mig att jag är i mitt hemland och det finns allt saker, samma sak i mitt hemland. Så, ja. Jag träffas bra. Det här är Addes linssoppa. Och såna här traditionella syriska rätter kommer vi nog få se mer av i Sverige framöver. Och hoppas att det sprider sig ut till Göteborg, Stockholm. Tror du svenskarna är redo? Ja, de är glada. De är glada, jag är säkert att de är glada. Ja.